I veckan som kommer inleds kyrkans stora fasteperiod. Den börjar nu på onsdag, askonsdagen, och avslutas på påsknatten. Temat imorgon, fastlagssöndagen, anger grundtonen som får vara med oss under fasteveckorna. Temat är kärlekens väg. Primärt handlar det om Guds kärleksväg till oss och för oss genom Jesus Kristus. Men det är också ett tema där vi får reflektera över våra egna liv, hur vi lever. Under fastan kan man till sin hjälp ha de olika dagarnas teman som en andlig vägledning. Det börjar alltså med imorgon, kärlekens väg. Askonsdagen är temat bön och fasta. Vad behöver jag be för? Vad kan jag avstå för i mitt liv så att det kan bli bättre? Sen kommer söndagarna med teman prövningens stund, trons kamp och kampen mot onda. Därefter en söndag där man får pusta ut, midfastosöndagen med temat livets bröd, som Jesus i den heliga nattvarden. Sen kommer dagar då blicken riktas mot Kristus med temat försonaren, vägen till korset och på skärtorsdagen det nya förbundet. Långfredagen, korset, påskafton, påsknatten, från död till liv. Och på påskdagen budskapet Kristus är uppstånden. Och så blir det annandagen mötet med den uppståndne. Och genom alla de här dagarna, veckorna, grundtonen, kärlekens väg. Låt oss be. Himmelske Fader, vi tackar dig för fastan vi nu får gå in i. Kom i din heliga ande och led oss på kärlekens väg och fördjupa vår tro på Jesus Kristus. Amen. Jesus is right here to say he loves you.